Olly Murs med Dear Darling imorgonpasset i P3. Mm. Jips! Jag har hittat en artikel där de har gjort en undersökning. Jag gillar ju såna här undersökningar. Där de har undersökt, de har frågat 2000 brittiska män och kvinnor vad de tycker är sexigt. Brittiska män och kvinnor? Japp. Ja. Hon är med, ja. Helt uppenbart, eftersom hon upprepade det du sa. Brittiska män och kvinnor. Här kommer inget att gå förlorat. Jag läste precis ett mejl, det står att jag är nasal. Det hade jag aldrig hört talas om, så jag tappade lite fokus där. Men brittiska män och kvinnor. Jag skulle säga guttural. Vet, okej. Ja, i alla fall. Nu ska vi kanske ska börja från botten och jobba oss upp till toppen. Ja. Okej, för män och kvinnor i England har de undersökt, vad är det sexigaste du vet? Mm. Nummer 10 för kvinnor är att stänga en affär eller avsluta ett stort projekt på jobb. Jaha, alltså inte att låsa ihop butiken utan alltså att stänga en affär. Close a deal. Ja, close a deal. Ja, man säljer och bara bla bla bla, köper. Ja, jag köper. Woohoo, yeah! Alltså, är det ju så sexigt? På jobbet då blir man kåt. Ja. Men, på nummer 10, städa huset. Åh, gud. Okay. Då blir de så här, oh, nu jävlar, nu kommer det hända grejer. Jag är redan skeptisk till i artikeln. Ja, men i artikeln så står det att det kan vara så att i och med att brittiska män så sällan städar, så tänker de att men jag städat hemmet, då kommer min tilltänkta partner bli nu kommer jag att få ligga. Boom. Okay. Nummer 9. För kvinnor. Ja. Ett pass på gymmet. Så här, jag har rört på min kropp. Feel inte sexy. Jag blir mer skeptisk till denna lista. Får jag bara fråga en grej nu? Är det vad de tycker att deras partner... Nej, liksom, vad de blir själva. Vad blir du kåt utav? Jaha, så att bli? Männen blir kåta av att städa huset. Yep. Och kvinnor blir kåta av att avsluta en affär. Och, ja, liksom, på nummer 10. Okej. Okay. Jag trodde det var vad de själva blev kåt, alltså så här, det trodde jag med. Ja, vad man tror. Aha, vad, nej, utan det ens partner då skulle göra för att man skulle bli kåt på den. Gud, vem har svarat på vad egentligen? Förlåt, men jag blir mer och mer förvirrad. Jätteförvirrande. Va? Vänta, va? Säg. Va? Kvinnolistan är att kvinnor tror att män... Kvinnors turn-ons, mäns turn-ons. Okej. Okay. Ja. Bla, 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 bla. Jo, vi förstår det, turn-offs. Okay, men vem ska ha gjort vad? Det är det som är grejen. För jag uppfattade det som att kvinnor blir kåta om mannen städar huset. En ny brittisk undersökning. Eller mannen kåt? Nej, men så här står det i rubriken, bara så att jag kan förtydliga. Det här hade du inte trott. Du trodde det här skulle vara easy breezy. Men vänta, jag förstår inte. En ny brittisk studie visar nu vad män och kvinnor verkligen går igång på. Jo. På över 2000 britter, men å andra sidan gör bättre bla bla bla. Jag vill ju inte berätta, men jag vill inte förstöra listan. Nej, men det är ändå, men man måste ju liksom börja med oss. Vem ska göra vad? Män städar. Nu fick jag stånd. Kvinnor stänger affär. Nu plaskar det till i byxan. Är okay. Du med? Så det är det kvinnorna jag blir de själva kåta av. Ja. Jag är med. Okej, okay, är du med? 3:29 in börjar jag förstå. Okej, då går vi raskt vidare till topp 3 eftersom vi fick förklara efter 3 minuter. Jag det på nummer 3 då för kvinnor, att vinna en summa pengar. Det tycker de, då blir det så här, nu blir jag lite kåt. För män, att ta ett varmt bad. Då blir jag lite kåt. Kan ni inte tänka mig. Nummer 2 för män, rena lakan. Nummer 2 för kvinnor, rena lakan. Mm. Rena lakan är mysigt. Rena lakan är härligt. Man bara längtar efter att få fläcka ner dem. Mm. Det är härligt med rena lakan. Yes. Ja. Och nummer 1 på listan för män, en kväll på krogen. Och för kvinnor, att gå ner i vikt. Nej, arg på listan. Blir de kåta av att gå ner i vikt? Man känner sig lite slankare. Är smidigare, starkare, sexigare. I don't know. Ni får väl. Jag tycker tänka att det var mycket som var dåligt. Det känns som påhittad lista. Det är så här, när jag har städat huset som man, då, och när jag är smal som kvinna, då blir jag äntligen kåt. För det kunde ju inte vara innan när jag var tjock. Jag är arg på listan. Jag fattar inte fortfarande riktigt. Vad finns det att inte förstå? Det här är det de blir kåta på. Nej, men jag tycker låt det låter dem så städa konstigt. Och om de jag blir tycker kåta det låter så England. Konstigt. Det låter som andra saker. Det låter som att så här, det låter mer som att liksom, så här, vad gör mitt liv bättre? Inte så mycket så här, turn-ons. Nej, men precis. Men är det kanske så att det är mer livs-turn-ons? Att man är så här, jag mår jävligt bra av att
Nej. Det Nej. Är så här. Ja. De har frågat brittiska människor. Hur många? 2000. Ja, ja det sa. Excuse me, what turns you on, mate? Well, sexually. I'd say the least, well, number 10, I love cleaning, because then maybe I get some sweet loving from my partner, whichever sex they may be. I love cleaning, that makes me a little bit horny. Har de sagt så? Excuse me, lady, what do you like? Well, I enjoy... Oh, gud. Closing a deal, I love that. Så där. Ja, men så alltså, är det jag fick en väldigt sån här hem till gården feeling måste jag säga nu när han gjorde rösterna. Ja. Gud, det händer så mycket hem till gården. Shit, alltså. Låt oss inte gå in på det. I alla fall, ja, så enkelt är det. De har bara frågat och folk har svarat. Och de har frågat om sex. Ja, sen om era värderingar och tankar kring vad man ska tända till på skiljer sig från de britterna. Vi har väl inte haft något jävla... Ni frågade ju direkt när ja, det var att män städar. Jo, men vi har väl inga, vi säger ju inte så att man nej ni får inte bli kåta på det. Det var inte det vi pratade om. Hur ska man tolka det här? Det är väl det. Exakt om man gör som en det låter. Nej men om man gör en undersökning så måste man väl liksom kunna ha användning för svaren på något sätt. Ja, förstår du vad jag menar? Ja men då vet du vad du tänder till på. Okej, vinn pengar. Va? Lycka till. Ja men det var ju någon som vann om det blir kåt om de vinner pengar. Ja. Det är ju ingenting man kan använda sig av liksom. Okej, okay, då köper jag 30 lotter och hoppas på det bästa. Men det är en lista så att du vet vad du blir kåt utav, fattar du väl själv? Det är väl för dem där de har frågat och så. Jo, men vad ska vi med svaren att göra? Förstår du hur det kan vara intressant att veta. Det kan vara bra vid kaffeautomaten när man bara så hör du har du koll på vad engelsmän blir kåt av? Nej, men här kanske en otippad män. Brittisk är grej. Brittiska män älskar att bli kåt av att städa. Aha, det visste jag inte. Ja, men det är intressant. Det är bara information. Allting behöver inte vara användbart. Oh, jag trodde man kunde gjorde undersökningar för att liksom komma till vissa slutsatser och kanske ja, här är slutsatsen. Det här är det de blir kåta utav. Det är det som är slutsatsen. Usch, jag tycker faktiskt på riktigt synd om dig för du gick in i det här och tänkte här har jag en lättsam grej och så blev det så här. Debatt. Jag ber faktiskt om ursäkt för både mig och Hanna nu för att vi satte dig i den skiten. Jag är ledsen för det. Jag förstår inte vad ska jag göra med den här informationen? Ingenting. Capital Cities med Safe and Sound i morgonpasset i P3. Folk är så arga. Ja, men jag måste säga att jag fattar det. Jag fattar verkligen. Men förstår du, gå där. Tillbaka till köket. Är det någon som har skrivit utropstecken? Men vi har också fått en tolkning här av Chris som skriver seriöst, en fri tolkning jag gör. Killen städar, det får honom att känna sig sexy åt sin kvinna, vilket gör honom kåt. Tjejen går ner i vikt, tror att killen kommer finna henne mer sexy och bli kåt av det. Think about it. Det är någon som har hört av sig och skriver, vi har haft engelska chefer på jobbet och man begriper sig inte på engelsmän. Nej, men det kan ju absolut handla om kulturella skillnader. Det kan också handla om att det här inte var en studie framtagen av forskare på ett universitet, utan mer en undersökning som ett magasin har gjort. Ja, Billy skriver att den blir kåt av vin. Ja, men det blir väl alla. Ja, inte han som ringer. Nej, inte Emil. Just Emil. Men många. Henrik skriver, mäh, de är ju britter för fan. Som att det borde förklara allt. Och Thomas skriver, hej Kodjo, all heder till dig mannen. Mitt huvud hade exploderat efter 5 minuter med Hanna och Martina. Du har nog lett det mest påfrestande jobbet i världen. Kämpa på, brorsan. Nej, men Thomas, så illa är det faktiskt inte. Efter 5 år så har man har lärt sig hur såna här saker kan gå. Du vet att allt kan, ja, allt det kan gå hända. Så fel. Ja, så jag hade tänkt safea den här gången. Med någonting superenkelt. Jätteenkelt. Den här gången som att du tar en ny grej nu, eller? Ja, nu, ja. Jag lämnar det här bakom mig. Kodjos artiklar, del 2. Ja, då kör vi igen. Har ni hört om den nya trenden där folk får byta sina profilbilder till giraffer på Facebook? Nej. Det är en trend som går just nu. Varför då? Jag ska förklara varför. Så här, man postar en gåta, ni ska få höra gåtan alldeles strax, på en väns wall eller vägg, ja. Och så skriver, om du kan lösa gåtan så får du behålla din profilbild, men om du svarar fel på gåtan, då så får du byta profilbild till en giraff. Okej. Det här är en rolig lek. Ja, det är en som en rolig lek. Ja, så här, du vet, man inte pallar umgås på riktigt, varför inte bara umgås på Facebook? Ja. Och då lyder gåtan. Är det en gåta till alla? Det är en gåta, det är samma gåta. Svarar man fel så får man då blir man en giraff. Mm.
Klockan är 3 på morgonen. Det ringer på dörren och du vaknar upp. Du har oväntade gäster. Jag håller på att översätta. Huffington Post har rapporterat. Mm. Jag översätter direkt från engelska. Oväntade gäster. Det är dina föräldrar och de är där för frukost. Allt det här är orimligt, men bara köp det! Ja. Du har jordgubbssylt, honung, vin, ost och bröd. Vad är den första saken du öppnar? Så det är jordgubbssylt, vin, ost, honung och bröd. Vill du höra hela gåtan? Dörren. Dörren, ja. Ja, stämmer. Eller ögonen egentligen. Jaha, ja, vilket är rätt då? Det hon skriver är dörren eller answer the door and your eyes after all is 3 a.m. in the riddle. Ja, okej. Okay. Så det är många som får lägga upp giraffbild. Så jävla dumma huvudet vi kanske inte var ändå då. Hallå Tom. Vad var du för ordfäll nu då, fröken? Ja, det blir konstigt att man leder mitt i veckan tycker jag. Jag tycker man hamnar helt ur gängorna. Ja, gud. Men ja. Okej. Ja, så för de utav er som har vänner som inte lyssnar på morgonpasset, prank away. Ja. Följ och var med på den nya trenden. Ja, ja, ja. Men det är konstigt tycker jag att om det är en trend så det är liksom svaret borde ju liksom färdas snabbare än själva trenden. Aha, så att man inte behöver byta till en giraffbild. Det skulle man ju rimligtvis tro. Jag har inget svar längre. Nej, jag förstår det. Nej. Och det behöver du verkligen inte ha heller. Nej, jag rapporterar bara vad ja, de säger. Ja, exakt. Men ja, vilket trevligt initiativ av någon på internet. Ja, precis. Du gillar ju giraffer. Det är ju din dröm om att ha en minigiraff. En minigiraff, ja. Att ha en riktig. Mm. Och miniflodhäst och att kunna ha ja, alla djur i miniatyr. Och miniatyrer generellt har ju blivit. Det ligger mig varmt om hjärtat. Men om det någon gång uppfinns. Ja. Kan jag prata? Ja. En minigiraff så vill jag ha den som husdjur. Ja. Och kan ni tänka er om den hoppade omkring här inne och bara la upp huvudet och bara får man smaka lite av sin långa, långa tunga. Men till och med en bebisgiraff är typ 1,80. Jo. Är de inte det? Jo, men de är nog stora. Men så en minigiraff är ju ändå kanske så här, visar jag med handen. Vad visar jag? 1,5 meter. Jag menar inte en sån här liten. Nu visar jag bara 1 decimeter. Inte någon som får plats i ditt dockskåp. Eller jo, det också. Gud, vad mysigt. Herregud. Det var jättenära att jag köpte en... vad heter det på svenska? Chita. Gepard. Ja. Men den kostade 1500 spänn till dock. Va? Ja, så jag gjorde inte det. Jag köpte inte den. Var den levande? Nej, den var inte det. Det var mini alltså. 1500 spänn för en mini. Precis när jag höll på att klicka på köp så bara, oj, 1500, nej. Ja, det var sån där gång jag köpte så mycket diamanter. Ja, precis. Mm. Du köpte ju för flera 700 spänn. Ja. Nej, man måste ju sansa sig lite när man är på internet. Men du, vilken intressant och rolig trend. Det här visst, med giraffen. Det här kan ha varit det bästa jag gjort hittills. Jag tycker också att vi var bra för vi sansade oss och behöll lugnet. Och svarade rätt gjorde vi också. Och svarade rätt och hade en trevlig stämning. Mm. Fast min profilbild är ju en karaktär ur den där filmen The Goonies. Kan du ens logga in på din profil? Nej. Nej. På din? Det är min kompis Fredrik som också gillar miniatyrer som satte dit den bilden. Men du har väl också en pseudonym han på... Han blir kåt av miniatyrer. Gör han? Ja, visst. Varför då? Och vad har man för nytta av det här? Vad har han för miniatyrer då? Han har, bland annat har han en liten stol eller en fåtölj i sammet som jag köpte till honom när jag var på någon marknad i London. Jätteglad blev han. Och så har han en liten pojke. Men har han dem i ett hus? Nej, utan i fönstret. Mm, okay. Bra snack. Ja, men bra. Och särskilt tycker jag vi kan klappa oss på ryggen av stämningen var ju ändå härlig. Ja, det måste jag säga att det var. Mm, på topp. Nej, vi plockade upp oss. Det tycker Ja. Lupe Fiasco, Ed Sheeran med Old School Love. Simon på P3 Nyheter anropas härmed. Ja, god morgon. Ja, du väntar en millisekund eller vad det heter. Ja, roligt. Det är någon slags fördröjning. Ja, ja, visst. Det är mycket teknik. Kör på du. Det ska handla om fransmännen som har suttit som gisslan i 3 år, men nu är de ute i frihet. Och Sverige är ett av de 5 hetaste länderna att besöka. Det här är P3 Nyheter klockan 8. P3. Och först om konserten med Avicii som slutade med att en läktare rasade. Nu kräver en av dem som skadades pengar. Förra året stod Avicii på Globen scen. Tusentals var där.
Men plötsligt rasade en av de tillfälliga läktarna och de som stod där föll flera meter ner på Globens cementgolv. Och exakt när vi står där så kanske tar 20 sekunder innan hela marken bara försvinner bort från alla fötter. Och hela den här, alltså hela plattformen, alla som stod plattformen bara försvann ner i marken och föll 7 meter ner. Ett 20-tal i publiken i Globen blev skadade. En 19-årig kille fick skador i foten. Och han stämmer nu Stureplansgruppen som arrangerade konserten med Avicii. Tidningen Mitt i skriver att killen vill ha 130 000 kronor i skadestånd efter olyckan. Reporter här Daniel Klar. En ambulansvårdare har anklagats för att ha betett sig rasistiskt mot en asylsökande kille som försökt ta sitt liv. Landstinget i Gävleborg gav sjukvården sparken, men nu får han tillbaka jobbet. Tingsrätten tycker nämligen inte att det var rätt att sparka mannen, det skriver Arbetarbladet. Men nu har också tingsrättens beslut överklagats till Arbetsdomstolen. I 3 år har 4 fransmän varit kidnappade av en al-Qaida-grupp, men nu är de fria och deras familjer är såklart väldigt glada för det. Efter 3 års väntan kommer den att vara med oss den här julen, säger Pierre Legrands styvmor med glädjegråt i rösten till fransk radio. Det var 2010 som en al-Qaida-grupp kidnappade de 4 fransmännen när de arbetade för ett franskt företag i norra Niger. Thierry Doll, en av dem som suttit gisslan, sa kort till AFP igår att det varit väldigt hårt att sitta i fångenskap, en livsprövning. Berättade Beatrice Jansson. Det svenska företaget Ericsson hjälper regeringen i Georgien att avlyssna folkets mobiltelefoner. En rapport visar att Ericsson har sålt tekniken som gör avlyssningen möjlig till den georgiska regeringen. Läs mer om det på vår sajt. Sverige är det 4:e hetaste landet att åka till, i alla fall enligt resföretaget Lonely Planets rankning av de hetaste länderna att besöka nästa år. Sverige är kallt och vackert, står det i recensionen. Bara Brasilien, Antarktis och Skottland känns hetare än Sverige. Götaland får halvklart till mulet med en del regnskurar idag. Svealand kan också räkna med någon skur förutom i de västra delarna där det blir sol under dagen. Sol också i södra och mellersta Norrland som så småningom ska ta sig upp till de nordligaste delarna. Fjällen kan räkna med snö. Från 10 grader i söder till ett par plusgrader i norr. Och med det säger jag och morgonens producent Daniel Klar tack för den här nyhetsuppdateringen. Vi hörs igen om en halvtimme. Morgonpasset i P3.